Hej och välkomna till ännu en söndag. Det är inte vilken söndag som helst. Om inte jag har fel så är det sista söndagen detta året. Wow! Ett år till och gått. 2020, fullt av en massa grejer som har hänt. Både bra, dåliga, mest dåliga kanske. Med det som vi upplever just nu med pandemin och allt vad det heter. Men, ja. Vi blir alla berörda av den här pandemin på ett eller annat sätt, tyvärr. Jag hade samtal igår med en vän. Och vi snackade om ett ämne som har berört mig mycket. Och samtidigt så har jag tyckt att människor kallade mig just det som jag ska nämna nu. Jag blev arg och sur och allt möjligt alltså. Vi snackade om att vara en hycklare. Och efter samtalet jag hade igår så var jag tvungen att sätta mig ner en stund. Lyssnade på lite lovsång och liksom verkligen liksom tänkte över det här med hyckleri alltså. Och så kom jag på liksom att i Nya Testamentet så snackade Jesus, jag tror det är nästan 15 gånger mot hycklare alltså. Och då tänkte jag liksom, om någon kunde snacka för dem, mot dem eller whatever, så var det väl han. Och han var ren rakt igenom. Han var felfri. Och så, som jag brukar göra ibland, jag sitter och googlar och kollar på olika saker och sånt. Och så var det en bild som kom igår som jag tyckte var så klockrent. Det stod, min kyrka är inte fullt av hycklare. Det finns plats för fler. Och jag tyckte det var så bra på grund av det. Helt plötsligt så tänkte jag på alla de gångerna som folk nära mig, får inte nämna några namn, kallade mig för hycklare. Och vad är en hycklare? En hycklare är en person som snackar om en sak men själv gör något annat. Så den här, om jag ska ge ett exempel. Familjen sitter och bär bordsbön till maten och stora systern säger till lillebror, du ska blunda när du bär. Och då svarar lillebror, hur vet du att jag inte blundar? Och det tyckte jag var så bra på grund av det som jag fick till mig igår, det att, som jag sa, vår kyrka kanske är full av hycklare. Men det är i så fall hycklare som har kommit på att de är hycklare och vill förbättra sitt liv. Det är människor som jag, som anser liksom att jag har sagt till människor att de ska bete sig en gång i tiden. Men gjorde som jag själv ville. Och idag så säger jag till Gud, ändra mig. Kom in i mitt hjärta och förändra saker. Det står i Matteus evangeliet 6:1. Akta er för att utföra goda gärningar för att människor ska se er. Då får ni inte lön hos er fader i himlen. När du ger en gåva, blås då inte i trumpet för dig som hycklarna gör i synagogorna och på gatorna för att människor ska bedöma dem. Alltså, när vi gör någonting för någon annan så ska vi inte springa runt och skrika och ha oss. Hur duktiga vi är, då är vi som hycklarna, så jag sa det här. Och jag menar, det finns många av oss som är väldigt duktiga på att säga liksom, ja, jag har gjort så, jag har gjort så här, jag har gjort så här. Och jag har hört mig själv ibland, alltså. Jag är jätteduktig på det också. Men det bästa som jag har fått till mig just nu, det är just det här liksom att när du börjar erkänna dina fel, då är det någon som står och tvättar bort det mesta. När du börjar inse vad du har gjort på fel, vad du har i ditt hjärta och uttalar det med din mun, det är någon som tvättar bort det värsta. Och det är det som är så härligt, men det är just orden som jag läste innan, som jag hörde liksom, eller som jag såg igår liksom. Min kyrka är inte full av hycklare, det finns plats för fler. På
för vi är alla hycklare på ett eller annat sätt. För som jag nämnde innan, det finns bara en som är perfekt, och det är Jesus. Det finns en som är ren och perfekt och inte har gjort något fel alls, och det var Jesus. Och så länge vi kan erkänna våra fel, så kommer det att ske någonting med oss. För oftast har man inte det där liksom att jag har inga problem med Gud, men kyrkan däremot. Och jag kan förstå dem. Jag kan förstå dem. För jag har tyckt lika runt. Jag tyckte det var jättejobbigt när folk sa till mig när jag kom till kyrkan, du ska göra så här och så här och så här, så ska du få se hur bra det blir. Och så plötsligt såg jag mig själv, eller hörde mig själv när jag sa till andra, mannen, gör så här så blir det bättre. Och sen så liksom direkt att jag gick därifrån, och så gjorde jag precis som det passade mig. Men när vi kommer in i det här som är så viktigt för folkkyrkan, när vi kommer in i det här med relation, så börjar vi inse att vi kan prata med honom. Vi kan säga till honom hur jag mår, vad jag känner, och allt är skit kanske. Och så har vi någon som lyssnar på oss. Som jag sa, när vi börjar erkänna våra fel, så har vi någon som rensar oss. Och det var det som jag fick till mig igår, och ännu mer idag nu när vi sjöng lovsång, så jag satt nästan och teorerna bara kom liksom. På grund av att inser jag liksom att wow, Mario, det enda du behöver göra det är att erkänna dina fel. Så är det klart. För när du väl erkänner det högt, som jag har märkt, inför han, helt plötsligt så upprepar man inte dem. Och skulle man upprepa dem, så lovar jag dig att det inte blir lika farligt som det var första gången. Jag snackar mycket om kärlek ibland, hur vi ska förlåta varandra, älska varandra. Och även jag har problem att älska vissa människor ibland. Men från den dagen jag erkände det till honom, och jag, att jag behövde hans hjälp, så har det blivit lättare. Det har blivit lättare. Och varför? För som sagt, för han är den som kommer vara med dig. Han är den som kommer vara där när inte du klarar av dig själv. Han är den som dog för dig för att du skulle komma till evigt liv. Så är det någon som säger till dig att du är en hycklare, smila och ta emot dig. Gör inte som jag. Jag blev arg. Jag bad folk flyga och fara. Och ännu mer så märkte jag vilken hycklare jag var. Jag menar, vad var min kärlek? Vad var min förlåtelse? När en hycklare kom in i kyrkan och började skrika ut det som jag har nämnt, då helt plötsligt började du vandra mot ljuset. På grund av att det enda vi behöver göra, det är att gå ner på knä framför honom och säga till honom, här är jag. Förlåt mig. Han kommer att förlåta dig. Hur många gånger har inte dina barn gjort någonting som du tycker, och så säger de förlåt. Och tår ramla. Och där står du och kramar dem. Så hur mycket mer tror du inte han kommer att krama dig? Hur mycket mer tror du inte han kommer att älska dig? Hur mycket mer tror du inte han kommer att förlåta dig? Så det jag vill säga till dig idag, är du en hycklare som går till kyrkan? Amen! Amen! För det är där vi ska vara. Den som säger till dig att kyrkan är fullt av heliga människor, tyvärr med mitt eget språk, de måste snacka skit alltså. För jag har inte träffat en kyrka där det inte finns en massa kyrkhuvud. Och det är därför vi är där. För vi har insett själva här inne att vi är kyrkhuvud, och jag behöver han för att sluta vara kyrkhuvud.
Jag har insett att jag är en hycklare och jag behöver han för att kunna vandra mot ljuset. Som jag sa, det är sista söndagen detta året. Nästa söndag är det nytt år. Och det är som jag brukar säga, varje morgon finns en ny nöd. Nu är det dags att vända på bladet. Helt blank och fint vit blad. Det är dags att börja skriva om livet. Glöm inte att vi lever här en kort stund. Och den stunden vi lever här, som är kanske så här långt, det är den som förbereder oss för den här heliga livet, som det heter. Så det är dags att ta vara på de här åren vi har. Och inte bli sur eller arg för att någon kallar dig för det ena eller det andra. För lika väl som du tycker att vissa personer inte är perfekta, du är inte perfekt i alla ögon. Lika väl som du kan tycka att liksom vissa människor är tjukhuvud, så är det många som tycker att du är tjukhuvud. Men som sagt, för så länge du är på rätt plats, och jag menar tillsammans med honom, han kommer älska dig oavsett vad du gör, beter dig, vad du säger, hur du känner dig, så kommer han att älska dig. Och därför vill jag säga till dig att ta chansen den här söndagen och lyfta upp din hand och säga till honom, herre, jag är en hycklare. Men jag vill vandra med dig och hitta till ljuset. Jag vill att du ska hjälpa mig och göra det jag ska göra. Och inte bara säga det jag borde göra. Paulus säger det så bra. Jag gör det jag inte borde göra, men det jag borde göra gör jag inte. Snacka om hycklare alltså. Och vi snackar om Paulus. Så glöm inte, min vän. Det finns en som du just för dig. Fast han visste att du var en hycklare. Fast han visste att du skulle ljuga. Fast han visste att du skulle säga saker du inte borde säga. Så var han villig att dö för dig. Är du villig att dö för honom? Är du villig att lägga ditt gamla liv där och försöka börja med ett nytt, så som det nya året kommer? Är du det, så lyft upp din hand just nu och bara skrik efter han. Och jag lovar att han kommer och kommer. Han kommer och kommer. Han lämnar aldrig din sida. Aldrig. Det som jag säger, det var ingen som var tuffare mot hycklarna än vad Jesus var. Och varför var han det? För att han inte tyckte om dem? För han ville döda dem? Nej. Han var tuff mot dem för att de skulle inse vilka de var. Men vad gjorde de istället? De hängde upp honom på en kors. Vill du hänga honom på en kors igen? Det gör du varje gång du förnekar honom. Det gör du varje gång du inte erkänner dina fel i hans ögon. Det är dags, som jag sa innan. Det är dags att säga till honom, jag är inte fullkomlig. Jag är inte fullkomlig. Men med dig kan jag bli bättre. För du är fullkomlig. Så låt oss 2021 bli bättre än vad 2020 var. Jag vet att 2020 har varit svårt på många sätt. Kanske någon du känner har gått bort och du är besviken.
Men han vill hålla dig i sina armar. Han vill trösta dig. Han vill att du ska sitta på hans knä så han kan smäcka din nacke och säga till dig hur mycket han älskar dig. Sök honom. Så lovar jag dig, 2021 kommer att bli annorlunda. Det spelar ingen roll om du är svart, vit, gul, icke-hycklare eller hycklare. Så står han där med armarna öppna och väntar på dig. Amen.